sacerdote. Dormir lo que es.
Hur? Hej du, vad är det för någonting? Asta, det var jag som skulle ligga filming på verkstadsområdet. Ja, och det är vid ett brytt. Ja, så när jag kommer så tar vi oss och pratar. Ska man egentligen bara stoppa där och så satt upp några kamera och så skifta mig in mot 9A, B och C först. Ja, men vi tar det just för att det är något här vi har kommit. Kämpefint, tack för det. Ja, jo, hej. Hej.